Han formas ur sin miljö. Är människan kropp? Nej, människan är inte kropp. Utan kroppen uttrycker människan. Omkring instrumentet ligger det eterfluidium som instrumentets medvetande finns i. Hjärnan är som en bank, en minnesbank. Ett begrepp i Ambres terminologi bör nämnas här. Mayan. Mayan är den materiella världen vi präglats till och lever våra liv i. Men som en sinnenas slöja, påstår Ambres, döljer en djupare inre kunskap om tillvaron. Er kropp är ett medel ni har att arbeta igenom. Er kropp är inte jaget, utan jaget har ni bundet till en kropp. Ett barn är inte medveten om att den har en kropp. Ni lär barnet att tala, att ta, krackelera helheten i detaljer. Det får lära sig om det är en pojke eller en flicka. Det får lära sig vad som är vackert och fult, harmoni eller disharmoni. Det vet inte ens vad färgerna är för någonting. Det får lära sig vad färger är. Det här är en gul blomma. Den här blomman är inte gul. Den är alla andra färger utan det gula. Den gula är den frekvens den stöter ifrån sig som ni tolkar som gult. Barnet måste anpassa sig. Det är som att man ser ett rotsystem som breder ut sig som stora jätten glufs som bara tar för sig utan människor. Tuggar i sig dem och säger, ge oss barnen, ska vi göra det till samhällsanpassade medborgare. Ni är anpassade. Väldigt, väldigt anpassade. Det är därför de flesta människor är så oerhört rädda för vad som finns utanför Mayans värld. Men då finns det nyfikenhet. Det finns också en form av glädje. Tänk om det ändå finns något där ute. Då kommer den andra rädslan för döden. Hon är både rädd både för livet och döden. Det begränsar hennes värld. Det gör att hon får ingen sikt. Hon ser bara i sin tunnel av fruktan. Det är den begränsade människan, den obegränsade människan. Det är den som börjar genomskåda själva Mayan. Den som börjar att göra sig fri. Börjar gå sina egna vägar i frihet utan Mayans mönster. Den ser inga gränser omkring sig. Den ser en planet, en levande planet och levande människor. Den ser fångenskapen som rotsystemen skapar. Den ser mönstret och fruktan som den skapar. Den ser också hur världen håller på att delas i flera olika läger som så småningom kommer att kämpa om det sista världsherraväldet. Den obegränsade människan vågar att börja söka inåt och försöka att finna ut varifrån kom jag egentligen och vem är jag bakom det skal som jag representerar. Och då möter hon en kraftkälla inom sig som hon inte trodde skulle finnas. Då börjar hon i lugn och ro, i tystnad, söka sig bakom skuggorna. Och finner också till den här rösten som jag talade om. Den undervisande, den kärleksfulla som säger, du har alltid funnits. Du kommer alltid att finnas. Du bär gudarnas kunskap i ditt inre. Och du måste vända hela dig till det och väcka dig ur din mångtusenåriga sömn. Det är som ni upplever samma sak som Paulus. När han utropar. Jag gör det jag inte vill göra, men det jag vill göra, det gör jag inte. Om du skulle följa din inre rösten, så skulle varje steg i ditt liv vara fyllt med en kärlekshandling. Men istället låter ni er göra det ni inte vill göra, när man är uppbunden till den yttre världen, i maktstrukturer, i tävlan,
i piedestaltänkandet och i stor rädsla. Därför är jag här, för att lyfta er ur rädslan. Inte ur mörkret, utan lyfter vi er bara ur rädslan så går ni ut ur er eget mörker. Lyfter vi ut er ur rädslan, då vågar ni handla. Då vågar ni börja söka. Och när ni väl börjar söka i ert eget liv, då kommer vi också att finna att livet existerar fortlöpande efter det jag lämnat min fysiska kropp. Skillnaden mellan mig och er är nästan ingenting. Jag lånar en kropp en stund just nu för att kunna förmedla mig till er. Ni har också en kropp som ni lånar också en stund, som vi kan kalla för liv. En lärare sa till sin lärjunge som grät vid hans dödsbädd: om du tror att jag ska dö så tar du fel. Jag bara passerar genom ett tillstånd som man kallar en liv. Och så är det. Vi lyssnar i tiotals timmar. Det är som en flod av information. Sture har inte samma problem att sortera i kunskapsmassan. Ambres får väl tänka på sig själv. Jag är också för fan Sture. Jag måste få jobb. Kursgården tar hand om. Den ska renoveras nu och då. Den ska målas. Den ska fixas. Jag är vid mitt eget hus. Jag har massor med andra saker jag måste jobba med. Jag har inte tid eller ork att gå och fundera med filosofiska problem, va? Älgjakten, inte fan sitter jag på ett älgpass och funderar på livet och hur fungerar det och ditt med datten. Då sitter jag på pass. Men för mig är det bara att dyka ner i Ambres tankevärld igen. I ditten och datten. Han hävdar alltså att medvetandet ligger utanför kroppen. Att hjärnan är som en hårddisk vi kopplar upp till. Att döden inte är ett slut. Födelsen då? Finns det en början på mitt jag om det inte finns ett slut? Eller vem menar Ambres är det som föds? Då kommer han till ett nytt begrepp. Ryttaren. En odödlig kärna i människan. Inte det präglade jaget. När människan talar om inkarnationer så talar de ofta om sig själv. Att jag har varit inkarnerad någon annanstans tidigare. Jag har befunnit mig i annan miljö, med en annan kropp. Men hon utgår hela tiden ifrån att det är hon som har inkarnerat. Jag säger nej, inte alls. Ni inkarnerar aldrig. Det gör någonting annat, den jag kallar ryttaren. Som också jag kallar för den gudomliga människan. Mäter ryttaren tid? Nej. Mäter ryttaren yta och avstånd? Nej, den gör inte det. För den gudomliga människan har alltid funnits, kommer alltid att finnas. Och det är den som inkarnerar ner. Har den en kropp? Nej. Ändå vidhäftar den en kropp genom varje liv. Och den ser det också, att genom både död och liv kan jag ta erfarenheter. Den tar erfarenheter genom människan. Ni är instrument som används. Finstämda, fantastiska instrument. Med er bär ni en formidabel kunskap. En otrolig kunskapskälla. Det vill säga alla tidigare inkarnationer som ryttaren har haft, som ligger i grundpersonlighet. Esoteriska lärare, mästare, brukar kalla det för akashikan eller krönikeböckerna. Ja, det är märkligt. Det är ungefärligen som ni tänker er att ni har ett grässtrå. Och ni säger, grässtrået är ryttaren. Vi trär smultron på grässtrået. Varje smultron är ett liv. Vi ser att ryttaren går igenom alla smultronen, alla liv. Det är fortfarande inkarnerade i alla liv. Men ni är det sista.